Magdalena Andersson, det lät på dig idag som att regeringen har gjort allting rätt. Alla kurvor pekar åt rätt håll. Tror du att väljarna håller med om den bilden? De ser naturligtvis att det är fler människor som får jobb, att arbetslösheten sjunker. Och man kanske också märker att det är fler anställda i skolan. Det är 28 000 fler i skolan och att barngrupperna är mindre på förskolan. Men samtidigt ser vi ju stora utmaningar i Sverige. Vi ser att vårdköerna blir längre. Vi ser att det är svårt för våra äldre att få ekonomin att gå ihop. Etableringen måste gå snabbare. Och vi ser att polisen inte har tillräckligt mycket resurser för att utreda ens våldtäktsanmälningar. Så här finns ju stora problem som vi behöver ta tag i. Och jag ser att det här är någonting som vi behöver se till att använda samhällsresurser till. Och då går det ju inte att sänka skatten. Vad säger du, Elisabeth Svantesson, om regeringens vårbudget idag? Ja, nu låter det nästan som finansministern redan har gått i opposition. Det är ju ett bokslut av den här regeringens fyra år. Man kan konstatera att vi har högkonjunktur. Skatterna är höjda med 60 miljarder. Men vi har fördubblade vårdköer, stor otrygghet, färre poliser och vi har stora integrationsproblem. Så väldigt mycket har ju gått åt fel håll trots den starka konjunkturen. Du erkänner ju att det finns problem. Ändå så satsar ni i den här budgeten bara 2,6 miljarder kronor. Varför pytsar ni ut så lite pengar? Det här är ju nu sista budgeten före valet. Du hade haft chansen. Det är en vårändringsbudget, så en sån budget kan man bara komma med saker som kan ske innevarande år, här och nu. Men det är också så att vi måste ta ansvar för statsfinanserna. För det är det vi gör i den här budgeten. Vi vill ju bygga ett starkare Sverige. Och då måste vi både rusta oss för sämre tider genom att ha ordning och reda i statsfinanserna, betala av på statsskulden, men också komma med offensiva satsningar på de här områdena. Och det gör vi också. Vi har ju förstärkt resurserna till polisen rejält och nu kommer det bara om några veckor ut 450 nyutbildade poliser, kommer ytterligare 600 om ett halvår. Men oppositionen säger att ni har slösat bort den här högkonjunkturen. Vad svarar du på det? Ja, vi har ju sett till att betala av på statsskulden, så vi har nu den lägsta statsskulden sedan 1977. Det är den bästa försäkringen den dagen vi kommer i ett sämre läge. Vi har också gjort viktiga investeringar för att fler människor ska komma i arbete. Vi har gjort omfattande investeringar i vår gemensamma välfärd. Det är 100 000 fler som nu jobbar i skolan, vården och äldreomsorgen när vi tillträder. Det är väl bra, Elisabeth Svantesson, att ekonomin är stark, att det går bra? Nej, men jag skulle rekommendera finansministern att tala till exempel med tjejer som kommer hem och går hem på kvällen, som tittar sig vid axeln och speciellt har gjort de senaste åren därför att de är rädda för sexualbrott på gator eller på konserter. Otryggheten är ju enorm och man måste se vad har då regeringen gjort. Man har utökat utgifterna med 100 miljarder. Av dem har 3% gått till att stärka polisen. Dubbelt så mycket har gått till byggsubventioner, höjda bidrag, ineffektiv arbetsmarknadspolitik. Ibland får man ju också känslan av att man vill sätta bilder om att vi ska ställa välfärd mot skattesänkningar för vanligt folk. Men man kan göra både och. Man kan om göra man både prioriterar och då också säger nej till det som inte fungerar. Man kan göra både och. Både satsningar på välfärden och skattesänkningar. Vad säger du om det? Det låter ju på Elisabeth Svantesson som att det är gratis att sänka skatten. Men det är klart att det inte är. Och det vi ser under kommande mandatperiod är att vi blir både fler barn och fler äldre. Och då kommer vi behöva bygga ut både förskolan, skolan, äldreomsorgen, sjukvården, anställa tiotusentals personer i de här verksamheterna. Och det är klart, de lönerna kan man ju aldrig betala med skattesänkningar. Och vi har ju historiskt två partier, stora partier i Sverige, och vi socialdemokrater har alltid stått för hög kvalitet och ökade resurser till välfärden, och Moderaterna står för skattesänkningar. Och det är precis här valet står. Hur vill vi ha det under nästa mandatperiod? Ska vi se till att upprätthålla bra kvalitet i de här viktiga verksamheterna, eller ska vi sänka skatten för mig och Elisabeth Svantesson med 9 000 kronor i månaden? Hur mycket pengar kommer det att finnas över till vallöften nu då, när vi går närmare valet? Ja, det kommer vi ju se när vi kommer nya prognoser närmare valet. Men en sak är tydlig. Vi har ju sagt att vi vill satsa minst 20 miljarder till under nästa mandatperiod på skolan, sjukvården, äldreomsorgen, för att vi ska kunna möta det faktum att vi blir fler barn och fler äldre. Först är det bra att veta att jag har inga förslag om att sänka skatten på det här sättet som Magdalena Andersson nu säger. Vi vill ju se till att den som kör buss, den som är lärare, får behålla mer av sin lön, ungefär en 500-lapp. Det tycker vi är rimligt och det är jag stolt över att vi också presenterar. Men det är ju också märkligt att man har haft ansvar under fyra år. Högkonjunktur, skatt, ökningar, man inte har lyckats med det som du nu står och säger ska fungera bättre i framtiden. Varför ska väljarna lita på dig nu när du inte har lyckats i högkonjunktur?
Och det kommer att vända. Och lika säkert som använder kyrkan är också att Socialdemokraterna kommer att fortsätta höja skatten. Och nästa mandatperiod blir betydligt mycket svårare. Nu säger ju Konjunkturinstitutet att man behöver höja skatterna med 20 miljarder eller göra åtstramningar motsvarande belopp för att klara välfärden. Men du säger att det kommer inte att bli några skattehöjningar. Vem ska man egentligen lita på här? Det jag säger är att i våra prognoser som ekonomin, prognoserna ser ut nu, så är min bedömning att vi kommer klara välfärdsåtagandet om vi prioriterar det. Men det är klart, det finns ju inte utrymme för stora skattesänkningar. Vi behöver anställa fler poliser, fler undersköterskor, fler lärare, fler läkare. Och ingen av dem kommer vi kunna anställa med Elisabeth Svantessons skattesänkningar. Det är Elisabeth Svantesson på sin Facebook ju skriver att hon vill sänka skatten för henne och mig med 9000 kronor i månaden. Och det anställer inte en enda polis. Jag blir väldigt förvånad när finansministern ljuger och jag skriver på Facebook. Det tycker jag är lite ovärdigt den här debatten. För mig är det viktigt att den som anstränger sig och jobbar, en barnmorska som tar ett extra påg, får behålla mer av sin lön. Men det allra viktigaste är ju just att välfärden fungerar. Och sanningen är att de här utgiftsökningarna har inte gått till det. Det har gått till byggsubventioner som går rakt ner i byggherrarnas fickor. Det har gått till elcykelpremien. Nu ska till och med, om man är rik och ska köpa en båt och ha en eldriven båt, då ska man få subventioner för det. Det är ju helt orimligt. Få poliserna att fungera. Få vårdköerna att halveras. De har ökat nu. Debatten lär fortsätta. Jag får tacka er för ikväll.